Ja, hur går det till då? Vad ropar pappa då? Hugo, det är nöpp på ditt spö! Vad gör du då? Då bara kommer jag och bara drar och drar. Det är jag spolar och... Så fick du en fisk. Fick du så? Vad gör man med den där då? Vilken? Den där. Vad gör man med det? Man håller på den här under. Mm-hmm. Varför gör man det då? Varför fisken ska komma lite fortare och så där. Mm-hmm. Vad är det för någonting då? Luktar det äckligt det där eller? Nej, det luktar väldigt gott. Gör det? Mm. För fiskar. Okej. Okay. De bara kommer och nappar till det sen där. Så. Okej. Okay. Jag vet att gösar, de älskar det här. Vad gör de det? Det här är en gös. Okej, okay. Det är en gös på där, flaskan.